Slå nu like-rekordet på 50 likes, det ska vi klara. Bara likea. Ja, nu är jag inskickad i en hiss, jag är på gymmet, men den rör sig inte. Ja. God morgon på er. Klockan är 5.09 och vi ska googla på oss och göra oss i ordning för att dra mot äventyret. Och ni ska få med, jag ska väcka alla. God morgon, alla. Sådär, så som min outfit ut idag, det är lite mörkt, men klockan är 5 på morgonen. Jag har en tröja från Alan Rust, jacka från Jack Jones, byxor från Lee, stomper vet jag inte var de är från. Men nu ska vi dra, alltså häng med. Då är jag utanför Willys i Jönköping och väntar på alla balle som är inne och handlar. Jag behöver lite nocco, lite energi nu. Det är 2 timmar kvar till Stockholm, ungefär 2 timmar. Så jag behöver lite energi. Där är en som springer där med, jag känner på dig. Och ja, resan går bra än så länge. Vi får väl se vad som händer. Nu är klockan inte så mycket, men... vi får väl se om det händer något roligt. Alla är tillbaka! Han är vaken! Okej, nu ska vi rulla vidare. Ja, jag ska hitta en sån som pissar mig. Så nu rullar vi. Hallå! Vi är framme i Stockholm! Yay! Stockholm. Mitt namn på Nocco. Nocco kommer från Stockholm. Passar det bättre? Nej. Tänk om inte Nocco kommer från Stockholm. Tänk om den kommer någon annanstans ifrån och jag skämt ut mig. Men skitsamma, skål på den. Vi ses sen. På väg mot gymmet. Yay, yay. Ja, nu är jag inskickad i en hiss, jag är på gymmet, men den rör sig inte. Ja. Jo då, jag kan vara fast i hissen, så vi får väl se vad som händer. Men i alla fall, jag ska gymma på gymmet i Stockholm. Gymmet Stockholm heter det. Då har vi velat testa det jävligt länge, så nu testar vi. Så vi får se, vi ska köra ett litet armpass nu.
Ja då, vi är klara på gymmet. Fy fan vilket pass, men hissen funkar inte. Det går inte att trycka dit vi ska, ettan funkar inte. Så jag får sitta här och vänta tills någon trycker upp mig, så jag, ja, vi väntar. Ja, da-da-da-da-da. Hallå! Nu är vi här, där vi ska sova. Där är jag. En liten krib där, alle. Vi ska sova här. Det är hos en polare. Han är på toa nu, men det blir nice. Vi ska snart dra och käka efter gymmet. Bapp alltså, så jävla taggad på bapp. Är du taggad? Jag är trött. Du är trött, men du är taggad på bapp. Ja. Let's go! Stäng ner gatan, Staffan Taylor. Ja, vi har precis varit på BAP. Jag måste bara säga, alltså fuck vad gott det var. Jag rekommenderar BAP så in i helvete. Det var riktigt gott. Så vi går åt fel håll. Nu ska vi åt andra hållet. Vi ska raka den vägen. Hela vägen där, ja. Nu, ja. Tjena, nu har vi hamnat här hos Staffan. Så jag tänkte att han ska få presentera sig. Så, Staffan. My ladies and gentlemen, tjena Manke. Jag vill börja med att säga att det är en ära att få hänga med dina vänner här. Så tjena, tjena. Sen så vill jag säga en sak faktiskt. Det är en sak jag vill fokusera på. Det är ni där ute. Ni vet att en av de största drömmarna på den här planeten. Det finns två personer jag tänker på. Walt Disney, han lever inte längre. Sen är det Lucas fucking Manke, eller den andra drömmaren. Ja, han lever som han är Lucas. Men så är det att kasta sig ut där. Och det är många som säger, jag måste se det för att tro på det. Känner ni igen er? Ja, nicka lite med huvudet nu. Man måste se det för att tro på det. Jag säger så här, du måste tro på det för att kunna se det. Mina damer. Nej, men det var allt. Hoppas ni mår bra och det är så mysigt att få bjuda hem Lucas hem till mig. Riktigt fint att vara här. Så, riktigt fett. Ni, om någon är här, ni kan väl känna igen Staffan, så kommentera här nere. God morgon på er, klockan är 10:44. Vi ska dra till Mus. Hej, här har ni dagens outfit. Tröja från Kingway, byxor från Jackie Jones, tror jag de är från. Så nu ska vi dra till Mus. Sen bär det av till nya äventyr. Hallå! Vi är på Mus nu i alla fall. Malå Scandinavia, vi ska kolla lite affärer och sånt. Och ja, det kan handla något, vem vet. Nu är vi på fika! Gud, wow! Patrik! Jo, Lukas. Moms. Hej, nu är vi klara här på Mus. Ska vi köra vidare neråt i landet mot Göteborg, mot Ulricehamn. Där händer lite grejer, vi ska träffa Sverige live bland annat, sen får vi se vad som händer. Så Yo, vi stannade i Jönköping, för vi fick blodsockerfall så vi måste ha en korv. Nom. Koncentrerad saft som toppas av med is. Den smakar lite som bensin och krossad medicin. Men gud vad den ju susen när man svettas lite vis.
nu är det klart. Alltså det blev riktigt snyggt ju. Sjukt snyggt. Mm-hmm. Riktigt snyggt alltså. Tack vare den där. Sveriges bästa tatueraren. Ja, den blev bra. Den blev riktigt bra ju. Jajamän. Gött. Lite kök. Så gött. Nu kör vi alla. Din tur. Okej. Okay. Ja, det syns lite. Ja. Då kör jag på. Jajamän. Nice, Ali! Tjena mina barn och systrar, jag är hemma, klockan är 16.48 och det är tisdag, vi kommer hem i söndags klockan 4, kommer hem. Vet ni vad, jag poppar en Nocco, de vägrade sponsra mig tyvärr, men skålen då. Yes, jag tänkte spela in ett avslut. Jag spelar ju inte in så mycket på Mall of Scandinavia. Alle, vad säger du? Varför spelade vi inte in så mycket? Nej, vi bara tog inte upp kameran. Ja. Men, däremot, jag hoppade ju lite. Lite bara, men. Och jag tänker att jag ska visa det nu. Så ni får hänga med och kolla på vad det är jag har köpt. Så vi räknar på 1, 2, 3. Alltså, gör ni det? Skitstor. Lite för stor för min smak. Men det jag tänkte det är att man kan ha den öppen på sommaren med någonting under. En tröja eller något. Det blir ett snyggt under. Ja. Och sådär, då var vloggen slut. Jag har visat alla kläder. Tack så mycket. Jag vill bara visa tatueringen. Och säga att jag är så jävla nöjd. Den blev riktigt under. Shoutout till Sverige Live som vi träffade. Joel fucking grym alltså. Studio 4 på, allt kommer att vara länkat i beskrivningen. Joel, Johannes, Sverige Live, allihopa kommer att vara länkade i beskrivningen. Och jag vill berätta en lite rolig sak som hände i Stockholm. Det handlar om butiksbiträdet som jobbade på Levis där vi handlade kläder. En riktigt trevlig tjej. Så om du kollar på detta, shoutout till dig, en riktigt kunglig är du, alltså riktig drottning. Ja, och vi ses ju nästa gång i Stockholm, det sa vi ju. Så jag kommer till Levis, för jag vet inte vad du heter, jag vet ingenting, jag vet bara ditt butiksnamn, din kod, inget annat. Så
Vi ses nästa gång på Levis. Tack alla som har kollat. Glöm inte gilla, dela, prenumerera. Slå nu like-rekordet på 50 likes. Det ska vi klara. Bara likea. Prenumerera om du inte har det. För det ska inte vara rött. Det ska inte vara rött. Så prenumerera. Likea. Se till att alla ska gå in och kolla. Trivs du här? Vi är en familj. Jag hoppas du trivs. Så får Tommy och jag älskar er. Ha det bäst. Hej!